Margit? Ja, det är Margit. Ja, häv dig. Ja, ja. Kort på gång. Har fler turer. Är du lika seg i kassa, eller? Inne. Som jag bryr mig. Ja, var ska du? Jag bor på Herrhagen. Ja, ja. Finns det någon kiosk där, eller? Ja, det gör det. Ja. Jag är hungrig, alltså. Du har en sån här stomipösa eller något? Du borde tänka lite grann på vad du säger. Livet kan nämligen vara fullt av otrevliga överraskningar. Vilken överraskning. Och choklad.